välkommen till Helt enkelt. Det är så att vi står i Bodafors hos våra kompisar Jossan och Mattias. Vi har aldrig varit här innan, men idag är vi äntligen här och vi ska åka på cruising och jänketräff i Falköping. Så det blir ännu en jänkevlogg. Vi delar paraply här. Ja. Ja, första paraplyhållare. Ja. Vi är framme i Falköping i helt underbart väder. Ösregn. Tur var det Margit med paraply så vi kunde stå under. För vi glömde vårt. Men vi ska in på, eller vi är inne på, nu ska vi se, Nasco Yankees. Nasco Yankee Meat. Ja. Inte kött. Inte kött, nej, utan träff. Det är första gången vi är här, men det blir trevligt så fort regnet slutar. Han var till alla och de fick ligga där och vänta. Det är någon form av magi. Sätter kolfiber. Det är magi. Äkta. Mm-hmm. Nä fan. Fräsigt. Ser oerhört ut. Nej. Vad har vi gjort nu Pontus? Drickit öl. Ja men förutom det. Och draggarbil. Och ännu mer. Vi har burnat. Burnat. Ja. Ja. Burnat. Och sen har vi käkat. Ja, det var det du ville komma till. Ja. Det var kul. Det är roligt idag. Det är därför vi åkte hit för att äta. Vi har tagit en bild också. Ja, nu tog vi en bild. Ja. Nu vill man till en bild. Sen har jag ändå överdrivet det jättemycket. Spånat vidare nu. Jag vågar inte känna ifrån. Jag hoppas jag får med något roligt. Det är som Niklas snackar om så fort kameran kommer. Jag blir alldeles stel i nacken. Ja, det är så typ som när det är en ubåt som tittar på oss. Och det händer ofta. Thank you.
då vi är på pissepaus. Jag är inte pissnöd, jag är inte magisk heller. Men de andra var visst. Men vi är krusar, jag kan inte säga det. Vi kör runt lite i Falköping. Och det är lite halvstopp, men jag tycker inte det är jättemycket bilar. Jättemycket. Nej, rätt så litet faktiskt mot vad vi har hemma vid. Fast det är skönt när det rullar. Ja, verkligen. Men det är roligt att köra den här bilen också. Ja. Det är lite annorlunda än det vi brukar köra och åka. Så det är roligt. Because the face ain't yeah. Listen. Beskriv Pontus med ett ord. Bajskorv. Det var två. Nej, det var ett sammansatt ord. Sammansatt ord av två ord. Det var inte bajskorv. Bajskorv. Just det, du har rätt. Just det, ja.